SF-kanalen visar Astrid Lindgrens mest kända filmatiseringar och tv-serier. Filmer för hela familjen att se för första gången eller upptäcka på nytt. Alla de populära karaktärerna. Vad gör du detta, Lisse? Och de roligaste sagorna. Det är det! Varje gång Emil satt där i snickarboden tällde han sig en liten rolig trägubbe. Emil! Astrid Lindgrens filmer på SF-kanalen. Detta program kan ses av alla. Böcker. Gillar det som lägenheter. Hittar man en med balkong så har den inte öppen spis. Och hittar man en med öppen spis så har den inte badkar. Frågan är var man hittar någon överhuvudtaget. På kyrkogården kanske. Han dricker pulverkaffe. Hon espresso. Jag kanske luktar för han inte byta kläder. Ja, jag är bonde, jag sa det sist. Har du hittat den någonstans? På kyrkogården. Tyckte hon såg lite bläck ut. Ja, hej. Men ibland är attraktion allt som behövs. Jag är inte redo för en ny relation. Nej. Bara så att du vet. En oväntad kärlekshistoria. Du då? Du jobbar som hjärnkirurg. Det var som en kulturchock. Du är fåfäng. Nej, Benny och jag, vi har bara sex. Mikael Nyqvist och Elisabeth Karlsson i Grabben i graven bredvid. Nu på SF-kanalen. These are dark times, there is no denying. Slutet är nära. Ett nytt kapitel tar sin början. The ministry has fallen. Och våra tre hjältar står ensamma mot nya faror. Harry is the best hope we have. Nobody else is going to die, not for me. You can't fight this war on your own. I must be the one to kill Harry Potter. To kill the other Horcruxes, we have to find them. Where do we start? Se början. På slutet. Harry Potter och dödsrelikerna, del 1. Nu på Kanal Plus.
SF-kanalen visar nu Colin Nutleys kritikerrosade film. Mycket änglar går värd, tror du? Många miljoner. Ett folkkärt drama från svenska landsbygden. Orden blir min. Och då ska det höras yxhugg i skogen här. Men när staden gör sig påmind vänds samhället upp och ner. Så gubben var hennes morfar. Ja, det var som fan. Jag ser att du är en fin flicka från stan. Kanske inte vill ha jord under naglarna. Det är ingen idé att fortsätta prata för att jag tänker inte sälja. Du kommer hit från storstan och tror att du är någonting. Sen de kom hit har allting blivit förstört. Vårt lilla samhälle har drabbats av skräcken för det okända. Helena Bergström och Rickard Wolf i Änglagård. Nu på SF-kanalen. Får vi varann Eva! Liksom hon där och han. Adam, vad fan håller du på med? En värld av kärlekspar som gör så gott de kan. Är det så här ska vara tills man dör? En varm historia. Sätta på tevatten. Om äkta kärlek. Rosta bröd. Och den ibland både långa och krokiga vägen dit. Och så glömma rosten. Skriven och regisserad av Måns Herngren och Hannes Holm. Skoj! Oj, så skoj! Dubbelt så härligt, men trippelt så jävligt att leva. Adam och Eva. Nu på SF-kanalen. Detta program kan ses av